Nu ska jag visa er vårt 6000 kvadratmeter stora lager. Och det börjar här bakom mig. Alltså det här är helt sjukt. Här. Det fortsätter. Och det fortsätter. Ja, det är inte slut än. För det. Det fortsätter. Och tror ni att det skulle sluta? Nej. Det fortsätter. Och det kommer. Fortsätta. En gång. En till gång. Kan det komma en till? Ja, det kan det. En till. Ja, en till. En till. Tror ni kommer mer? Ja, det kan ni skriva upp. En till. Då står mina kollegor och packar. En till. Ja, det fortsätter. Vi har en till. Tror ni kommer mer? Ni hade rätt. Det kommer en till. Ett nytt rum. Ja, då står någon med trucken. Alltså en till. Han står en till med trucken. En till. Och här slutar det. Och det är lastpallar och sådär. Så... Sen glömde jag visa framsidan på det hela. Då ser det ut så här. Får man se en ganska bättre överblick. Och just idag är det faktiskt, då har ni tur. Det är fullt ös. Det är alltid fullt ös, men idag är det extra mycket. Ja. Och det var allt. Nu har ni sett vårt lager.